Välkomna till ett nytt avsnitt av Schackskolan. Och idag ska vi fortsätta med Evans Gambit. Vi ska till skillnad från föregående vecka inte acceptera vitsoffer på B4. Utan idag ska vi istället få se på vad som händer om svart istället väljer att spela något av dessa tre olika drag. Löper det B6, löper det E7 och D5. Men för att alla ska komma in i rätt tankemönster så drar vi igång från början. Som ni vid det här laget säkerligen känner till så är ju Evans Gambit en E4-E5 öppning. Och det följs av den klassiska utvecklingen med springare F3, springare C6, löpare C4 och löpare C5. Ja, det här är en av de absolut vanligaste ställningarna bland amatörerna. Så ni kommer säkert få gott om tillfällen att få använda er av denna variant. Och nu kommer, som ni säkerligen vet, B4. I tidigare avsnitt så har vi ju alltid gått igenom på vad som händer efter löpare slår B4. Och ikväll så ska vi istället inrikta oss på dessa tre drag. Löpare B6, löpare E7 och D5. Låt oss börja med det minst populära draget i det här läget, D5. Med det här draget så vill svart ändra karaktären på spelet och istället för att ge vit initiativet med gambiten så hoppas svart att få det. Men som sagt så är det här draget inte så populärt av en anledning. Trots det att allting hänger så är instabiliteten i ställningen endast en illusion. Och efter vits EF slår D5 så måste svart ta på B4 med springaren för att inte bli av med en pjäs. Vit fortsätter med sin utveckling och spelar kort rokad. Ett ytterst bra drag då E-linjen är öppen, vilket lämnar den närmast unika möjligheten torn E1. Svart ser hotet och svarar med att själv öppna möjligheten för en snabb rokad genom att spela springare F6. Vit ser nu att torn E1 inte ger något speciellt, så han bestämmer sig för att ta E5-bonden med springaren. I syfte för att jämna ut det materiella underläget så tar svart på D5 med sin B4-springare. Och nu, efter vits D4 och svart löper i D6, så har vit en klart bättre ställning. Så det alternativet kan vi stryka från vår lista med accepterade svar för svart. Istället går vi till löper i E7. Det här draget ser ofta mycket dåligt ut, men skenet bedrar. Det är visserligen passivt, men inte så dåligt. Vit spelar här B5 med syfte att hota bort svart C6-springare och forcera den att placera sig olägligt. Springaren flyttar här till A5 och vit måste akta på sin egen löpare till E2. Här är varianten praktiskt taget slut och man får vända sig till sina instinkter som schackspelare. Men vit har här en lite bekvämare ställning på grund av svarts dåligt placerade A5-springare. Nu går vi till huvudvarianten, nämligen löpare B6. Vit fortsätter med att sätta press på den svarta ställningen genom att spela A4. Och för att inte förlora en pjäs så spelar svart A6. Här har vit ganska många alternativ att välja mellan, men bäst är ändå springare C3. Svart fortsätter med det logiska utvecklingsdraget springare F6 och vidare följer dragen springare D5, springare slår D5, E slår D5, E4, D slår C6, kort rokad och kort rokad. Ni kan här vara intresserade av varför vit gjorde kort rokad istället för att akta på sin springare till den enda lediga rutan, nämligen G1. Svaret är simpelt, för då skulle svart kontra med dam F6 och hota matt på F2 och tornet på A1 samtidigt. Därför så spelar vit kort rokad. Nu tar svart på F3 och vit tar tillbaka med damen. Och efter svarts D slår C6 så är ställningen lika. Med det så avslutar jag schackskolan och samtidigt så sätter jag punkt för vårt Evans Gambit-kapitel. Vi ses igen nästa vecka med en ny Gambit. Hej då!